heter Hilda och jag är uppväxt i en jättebra och trygg kristen familj. Och det är någonting som jag verkligen är väldigt tacksam över. Jag har ju alltid haft en tro, men innan så har det mer varit att jag bara visste att han fanns och jag bara visste att han älskade mig. Men jag hade aldrig riktigt fått känna av det, utan det var mer bara att jag visste det. Förrän typ 1,5 till 2 år tillbaka. Så han verkligen visat sig i mitt liv på så många och helt otroliga sätt. Och det var som att Gud bara blev på riktigt på ett helt annat sätt. Det var att, jag visste ju att han var på riktigt innan också. Men det var som att det blev på ett helt annat sätt. Det blev en ny grej. Och han har verkligen bara visat sin enorma kärlek för mig. Och mött mig på ett så personligt och unikt sätt. Och verkligen bara visat vad riktig kärlek är. Och han har verkligen bara väckt en hunger i mig som gör att jag vill ha mer och mer av honom. Och jag har märkt det som står i Bibeln att om vi tar ett steg närmare honom, om vi närmar oss Gud, så kommer han också närma sig oss. Och det är någonting som jag verkligen bara har fått känna av. Och jag bara märker att han är med mig vad jag än går igenom. Om det är stort eller litet eller om det är svårt eller lätt, så spelar det ingen roll. För jag vet alltid att han är vid min sida, även om jag inte ens märker av det. Och han har gjort så mycket i mitt liv som verkligen har fått betyda väldigt mycket för både mig som person och för mig i min tro, som har utvecklat mig liksom. Och det är saker jag inte ens hade kunnat ana innan jag fick den här personliga relationen med honom. Och jag har verkligen tänkt på det, att vad hade jag gjort utan Gud? Och vad hade jag gjort utan en tro? För att han är en sån otroligt viktig grund att stå på i livet. Och som verkligen alla behöver. Så därför skulle jag verkligen vilja uppmana dig att följa Jesus och ta emot honom i ditt liv. För att han har skapat just dig för ett syfte. Och han vill ha en relation till dig. Den största av dem alla vill ha en relation till dig för att han älskar dig så, så mycket. Och det är riktigt stort. Så därför tycker jag att du ska ta vara på den chansen och ta emot honom i ditt liv. För det är i alla fall det bästa beslutet jag har tagit i mitt liv.